Tjenopa och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Och idag så ska jag visa min gaming setup. Och det här blir liksom en liten 3000 subspecial eftersom jag just nu fått 3000 prenumeranter. Så tack så sjukt mycket för 3000 prenumeranter. Men nu kör vi igång med min setup-video 2018. Vänta. Just det. Jag har ju glömt. Jag har ju ett intro. Vänta, nu kommer det. Det där var fel intro. Nu kommer mitt riktiga intro. Det vi kan börja med är då min Razer Titan mus. En väldigt skön mus och den passar min hand väldigt bra. Den har LEDs som lyser, men jag föredrar utan de LEDsen eftersom det inte är kroma på denna mus, så det kan bara lysa grönt. Denna mus kostar runt 700 kronor på Elgiganten. Nästa grej är då min mikrofon. Det är en Blue Snowball Ice Black. Det är en ganska billig mikrofon för att liksom vara en mikrofon, en USB-mikrofon. Denna mic kostar runt 600 kronor. Den är inte den bästa, men som ni hör nu så låter det faktiskt ganska bra när jag pratar. Och det är på grund av ett program som heter Voice Meter. Det här programmet gör så du får bättre ljudkvalitet. Jag kan visa hur det låter utan Voice Meter så får ni höra skillnaden. Det här är då en Blue Snowball utan Voice Meter. Det låter rätt så kast och bara äckligt. Så Voice Meter är nog ett riktigt bra program för Blue Snowball. Så om ni har en Blue Snowball, skaffa det. Jag har en länk till Navas videobeskrivningen. Så får ni en tutorial hur man använder Voice Meter. Och såklart så hänger min Blue Snowball på min mic-arm. Och det är en Rangforce AD20 mikrofonstand. Funkar bra för mig, men jag ska snart uppgradera till en Rode mic-stand. Denna kostar runt 200 kronor bara. Det är jättebilligt för en mic-arm. Men såklart, den har sina nackdelar. Till exempel att den är ganska trög och sånt. Nästa grej är min skärm. Det är en Samsung-skärm, den är 22 tum och har 60. Jag tycker den är riktigt bra och den har HDMI och VGA-intag. Jag gillar denna skärm så extremt mycket eftersom den är så clean och så smal och tunn. Denna skärm kostar runt 1500 kronor. Egentligen är den bara 60 Hz och den är inte den bästa. Men om jag ska vara helt ärlig så ser jag ingen skillnad på 120 Hz och 60 Hz. Jag vet inte riktigt varför, men det bara är så. Så jag rekommenderar denna skärm otroligt mycket även om det bara är 60 Hz. På min skärm så sitter min webcam. Den är rätt så dålig. Och den har bara 30 fps och 720p. Men det funkar rätt så bra med att streama med den, helt okej. Priset på denna är 300 kronor, men så snart jag har råd så kommer jag att uppgradera denna till en Logitech webcam. Min nästa grej är då mitt Razer Blackhawk X Chroma. Detta tangentbordet är mekaniskt och kan byta färger och olika effekter. Detta tangentbordet kostar runt 1500 kronor. Just denna modellen av Black Widow-serien kan man inte köpa längre. För att Razer har tagit bort detta i sin butik. Men jag hann att beställa det sista exemplaret i hela Sverige, tror jag. För jag letar efter just denna modellen, för denna var min favo. Ni kan få se skillnaden på den vanliga modellen och min modell. Min nästa grej är min Razer-musmatta. Den är extended så man kan ha både mus och tangentbord på den. Den kostar runt 200 kronor, jag är inte helt säker. Jag är nöjd med den eftersom jag vill ju gärna ha en komplett Razer-setup. Däremot så gillar jag inte tyget på den. Den är liksom inte len som de flesta. Men jag ska snart köpa en ny Razer-musmatta som lyser och har LEDs på sig. Min nästa grej är då mitt Razer Kraken 7.1 Chroma. Detta headset är jag väldigt nöjd med och gillar det väldigt mycket. Detta kostar runt 800 kronor och man kan ändra färger och sånt på det. Nästa grej är själva hjärtat liksom till hela min setup, min dator. Detta är en MSI gaming laptop. Denna datorn kostar runt 13 000 kronor. Alla specs kommer upp på skärmen nu. Anledningen till att jag just valde en laptop var för att jag ska kunna redigera på olika ställen och kunna spela hemma. Här ser ni en liten overview hur min setup ser ut. Men i alla fall, tack så sjukt mycket för att ni har tittat på min video. Och tack så jättemycket för att ni har hjälpt mig till 3000 prenumeranter. Det är sinnessjukt, men i alla fall. Vi hörs i nästa video. Hej då.